Varje dag är ju en ny utmaning på något sätt för mig. För varje dag som jag vaknar upp så har jag en liten ritual för mig. Jag känner efter var i kroppen jag har ont någonstans. Vilka leder som jag har blödningar i och vilka muskler som funkar bättre eller sämre den dagen. Och lite sådär hur andningen är i lungorna och lite så. Och det är väldigt varierande. Så vissa dagar så är det ju den större utmaningen att ens ta sig ur sängen. Bara en sån sak som att jag sover 4-5 timmar per natt bara. Vissa nätter sover jag ingenting alls på grund av mina skelettsmärtor. Då är det viktigt att hon faktiskt sover. Att hon inte är uppe med mig utan att hon faktiskt sover. För dagen efter kommer jag behöva henne. Jag kommer behöva hennes ork och hennes energi till att driva mig framåt. Annars är det lätt att man kan känna att men jag måste ju vara uppe med dig, du mår ju dåligt. Ja, fast nej, det är viktigare att du får sova så att vi kan hjälpas åt imorgon. Så familjen betyder väldigt, väldigt mycket. Vänner lika så som har förståelse att jag kanske inte alltid kan träffas, att jag inte orkar. Och att jag ska kunna säga att jag är ledsen men idag går inte, jag orkar inte. Och att de fattar. Det syns ju kanske inte så mycket på mig så här nu. Men däremot kan jag ju välja att prata om den. Och då blir den mindre osynlig. Och då får folk också mer förståelse. Många människor som lever med den här typen av sjukdomar väljer att inte prata om den alls. För man vill inte lägga det på någon annan eller man tycker det är jobbigt att prata om. Man vill inte skrämma bort folk och sådär. Men jag tycker att det har varit en lite livförsäkring för mig också. Trillar jag ihop på gatan eller med mina vänner någonstans så vet mina vänner precis vad de ska göra. Och det är ju ett bra sätt så vilket som alla andra liksom. Jag förstod det rätt så tidigt, gjorde jag. Men jag tror att det framkom först som ett bekymmer när jag var 7-8 år gammal. Då jag insåg på riktigt att jag kan inte hänga med mina vänner på samma sätt. Jag kan inte följa med dem och spela fotboll. Jag kan inte hänga med på klassresor och sådär i samma bemärkelse som alla andra kunde. Så jag tror att det var egentligen då på något sätt som jag började se problemen i det. Innan hade jag ju bara varit sjuk. Jag tänkte inte så mycket på det. Jag visste att det fanns saker jag inte fick göra. Men mina föräldrar har alltid varit väldigt noggranna med att förklara att det finns alltid ett alternativ. Att jag kanske inte kan det, men jag kan alltid det här. Så att när vännerna stack och spelade fotboll så gick jag in och spelade piano. Skola under de åren som jag var som mest sjuk så att säga, fram till jag var 18 egentligen, var ju väldigt svårt. Det var jättetufft. Men jag hade en assistent under liksom grundskolan upp till 9:an som hjälpte mig väldigt, väldigt mycket. Hon såg till att jag var en del av klassen. Hon såg till att jag fick liksom ta del av skolvärlden också. Och att skolvärlden inte glömde mig. Att klassen inte glömde mig. Utan det fanns en dialog mellan oss om kommunikationen då. Och det har inte varit enkelt alltid. Det har det inte. Framförallt den mentala och sociala biten. Att inte kunna vara med i skolan och hänga med i tugget som är där. Och sen lite grann när man kom dit också så man vill ju vara en del av alltet på något sätt där i. Och det innebär ju också att lyssna på sina vänners kärleksproblem och sådär. Men någonstans, jag var inte i någon form av utanförskap på något sätt. Men det blev ändå lite så för att man vill inte lasta mig med sina problem. För att jag hade ju så mycket redan. Att jag inte fick min diagnos förrän jag var 18 har jag bollat det där lite grann fram och tillbaka. En del av mig tänkte att, för jag fick min behandling då också, min gamma-globulinbehandling som förändrade väldigt mycket av mitt liv. Jag tänkte visst, hade jag fått den tidigare, hade jag fått diagnosen tidigare, hade jag fått behandlingen tidigare, då hade mitt liv sett helt annorlunda ut. Och då kan man fundera, man kan bolla det där lite grann fram och tillbaka, men samtidigt så jag kan inte påverka det. Jag kan inte göra någonting av det liksom bättre. Utan jag kan bara göra det som ligger framför mig bra. Och någonstans där så valde jag att släppa hela den biten med att man bara hade fokuserat så mycket på symptomen. Och inte kanske vad orsaken till symptomen var. Utan jag kom in med en näsblödning och då behandlar man den. Jag kom in med en infektion, då behandlar man den. Och sen att det hände gång på gång. Ja, man kanske borde ifrågasätta lite mer tydligt. Men det gjorde man inte. Men ja,
Det är lätt att säga så här i efterhand också när man har facit. Så är det ju. Det påverkade oss som familj rätt så mycket i den bemärkelse att det var tungt att åka in och ut hela tiden. När man vårdas som barn inom sjukvården så är det, du får mycket hjälp jämfört med när du går över till vuxen. Det är stor skillnad. Även om du får göra mycket inom barn, när du som barn också, föräldrarna får ta mycket ansvar och sådär. Så det blir ett helt annat krig när du blir vuxen. Du får slåss för allting i princip. Där är människor med stora hjärtan och väldigt gott mod som vill hjälpa dig. Men det finns inte tid. Och det finns inte pengar för att hjälpa dig. Utan du måste hela tiden vara den som driver på. Och visar på att du vill bli frisk. Och du måste lite grann vara frisk för att kunna vara sjuk. Jag ska inte behöva förklara gång på gång att det är allvar. Det är inte så att en människa hittar på att man har en sån här sjukdom. Och hittar på symptom för att få slippa sitta i väntrummet. Nu sist så sa jag till och med att jag kan stå utomhus och vänta. Bara jag slipper sitta här inne. Och då efter många om och men så fick jag komma in och sitta lite avsides i alla fall. Och bemötandet där gör ju att jag känner mig osäker. Bemötandet där gör att jag börjar ifrågasätta alla beslut de tar. Och det gör att jag inte känner att det här är patientsäkert. Det här gör inte mig trygg. Och trygghet är någonting som vi alla behöver, oavsett situation, men framförallt när vi mår dåligt. Vi måste kunna känna oss trygga. Och har man då inte familj med sig till exempel, utan du kommer in ensam eller hur som helst, då måste du ha den tryggheten. Och då är det upp till personalen att se till att kunna ge den tryggheten. Jag har väl varit på ungefär 30 barnbegravningar i mitt liv. Och det som alla de barnen hade gemensamt var att de ville leva en dag till och fick inte det. Jag vaknade upp i morse, hela kroppen gjorde ont och allt var rätt så jobbigt i morse. Men jag fick åtminstone vakna upp. Jag kunde gå ut i kaffemaskinen och få en kopp kaffe. Och shit vad god den koppen kaffe var.